Tack. Vi ska byta ämne ganska rejält faktiskt. Folkpartiet kom ju med förslag om ganska mycket tuffare villkor för elever med invandrarbakgrund i skolorna. Nej, jag håller med. Men här på SVT har vi haft en mångfaldsplan under ett stort antal år. För Sverige ser ju inte ut som det gjorde för 50 år sedan. Nej, det ska gudarna veta. Mm. SVTs vd Eva Hamilton tog också initiativet i höstas och skapade en invandrarpanel som kommer dyka upp i olika SVT-program här hela våren. Mm. Och det är absolut inget fel på dem. Nej, det är det verkligen inte. Vi ska faktiskt säga välkommen till dem, Ali, Mira och Zemet. Zemet, ja. Mm. Välkomna. Tack. Så här ser de alltså ut och dyker upp hela våren i olika SVT-program. Redan ikväll kan man se dem i Aktuellt. Kommer stå bakom här och jala Fredrik när han läser nyheterna. Mm. En del kanske tycker att det är lite krystat att ha en sån här invandrarpanel. Men då tror jag att både David och jag säger, hörru du, Svensson, vakna upp nu. För det här är Sverige 2008. Mm. Det är det. Ta en titt på dem nu. De bits inte, svenska folket. Det här är något helt nytt. Mm. Kul att ha er ombord.